Välkomna till Uppsala och Fyrishovshallen, den gamla klassiska arenan som hemmalaget Uppsala Basket är tillbaka i. De har ju varit på utflykt under två säsonger och kurserat i IFU Arena. Ikväll ska de spela en väldigt viktig hemmamatch här. I botten av tabellen möter man nykomlingarna Vätterbygden som är på besök. Hemmalaget kommer från vinst mot Nässjö, deras första den här säsongen. Och Vätterbygden förlorade senast en tuff tillställning mot Södertälje Kings på hemmaplan. Vi ska också titta till de resultat som vi har haft i den senaste omgången, där vi ser just att Vätterbygden spelade faktiskt en ganska bra match mot just Södertälje, och Uppsala slog Nässjö med 91-78. Också toppmöte i den omgången Borås-Norrköping, som Borås vann, välbehövligt för dem. Idag två matcher, den vi tittar på samt Nässjö-Umeå. Och det gör ju också att vi ska kika på den här tabellen, hur den ser ut, och den haltar betänkligt fortfarande. Som jag sagt så många gånger förut, beror på att vissa lag har spelat internationellt. För dagen får Borås trona överst. Uppsala får tyvärr för deras skull fortsätta att trona längst ner, även om de vann senast. De har ju spelat 6 matcher och förlorat 5 jämfört med Umeå som har spelat 5 och förlorat 4. I hemmalaget så ställer man upp en fullständig laguppställning. Inga konstigheter, ingen skadad. Ganska tunn trupp, orutinerad trupp jämfört med Uppsala haft tidigare. Och våran profil i Uppsala har vi valt den 29-årige amerikanen Xavier Canifax. Han kommer från en väldigt liten skola i Oregon, USA. Och han var inte spelklar i de två första matcherna, då hade Uppsala det jobbet. Nu när han har varit med de sista 3 matcherna så har de spelat bättre, och han snittar mycket, mycket speltid. Gör över 37 minuter och 18 poäng framåt offensivt, och han är en otroligt viktig kugge för hemmalaget. Borta laget Vätterbygden, de har det lite värre. De dras med mycket skador. De saknar store senegalesiske centern Wole Niang som har korsbandsskada. Spanska Guim Exposito, han sitter på bänken, men kommer inte spela, han har sträckt magmuskel. Och så har man kaptenen Mattias Liljekvist som går på rehab utifrån att han är höftskadad. Men det här laget är väldigt ungt och entusiastiskt och energirikt. Och så är även den profil som vi har valt i bortalaget Vätterbygden, nämligen CJ Dunston. Han kommer från lägre divisioner i Spanien och en mindre skola i USA. Men han har visat viss klass här i Vätterbygden. Och han bygger mycket, mycket av sin kapacitet på just entusiasm och engagemang. Och han blir en oerhört viktig offensiv pjäs för Vätterbygden nu när så många är skadade. Och nu har jag pratat så mycket så att vi hinner knappt med allt vad vi ska göra. Men det gör vi ändå här, för vi har 3 domare. Till vänster Staffan Andersson, i mitten Amar Saraljic, och sen så har vi till höger Rickard Eriksson med boll, och han är huvuddomare. Då ska vi göra klart för uppkast i den här också viktiga matchen för bägge de här lagen. Hemmalaget Uppsala i rött som så många gånger förut. Och de startar med Axel Nordström, Oscar Granat nummer 9, franske David Baltus nummer 12 och franske Erik Katenda nummer 13 storcenter, och våran profil Xavier Canifax. I Vätterbygden startar nummer 25 Eddie Alm, nummer 99 Jonathan Peleg, nummer 15 min personliga favorit Jonathan Boman, nummer 6 Albin Hell Eriksson och nummer 12 våran profil CJ Dunston. Första anfallet går till Vätterbygden med Albin Hell Eriksson. Passar till Dunston. Här kommer Eddie Alm. En backdoor, väldigt fint spel, tjusigt, väldigt bra inledning av bortalaget Vätterbygden, en så kallad alley hoop. Och det där är ju märkligt att man går på, men inte desto mindre vackert. På andra sidan försöker Canifax, får ingen foul med sig. Istället kommer CJ Dunston till Eddie Alm som tycker om att skjuta treer. Väljer att börja om, sätta upp screen av Dunston som inte är lika förtjust som Alm i att skjuta treer. Däremot tycker Peleg om att skjuta utifrån, gör även det och startar med 4-0. Och ni ser den här entusiasmen som jag har pratat om, hur man beter sig redan inledningsvis från bänken i Vätterbygden. Här finns det mycket energi. Xanefax, det kan tända. Långsam rörelse, stillastående i Uppsala. Man försöker posta Axel
Nordström här nere som har fåren, kliver ut, tar en tuff trea över CJ Dunston, träffar ingenting. Och då passar vi på att titta på det här första fina spelet som man gör för CJ Dunston där. Axel Nordström fastnar på den så kallade backscreenen och det där var en vacker inledning för Vätterbygden Basket som har börjat väldigt, väldigt bra. Mycket kvar att spela dock, så vi ska inte dra för höga växlar på det här. Albin Hell Eriksson, man-man försvar, passivt sådant från Uppsala. Albin Hell Eriksson går och hokar med vänstern, bollen närmar hos Axel Nordström. Då blir det full fart åt andra hållet. Oskar Granat ut till Nordström som kommer att ha boll mycket för Uppsala. Och samtidigt faular Jonathan Boman Erik Katenda när han försöker rulla till korgen. Matchens första foul. Följaktligen också Bomans första. Granat med inkast. Till Axel Nordström. Nu har CJ Dunston vår profil på sig. Backar in honom. Det här tycker Axel om. Duktig att spinna. Väldigt, väldigt tufft här. 1,93 lång är han, spelar med väldigt mycket mer pondus än den längden. En av ligans mest produktiva och tuffaste spelare. Backdoor till Albin L. Eriksson. Fin passning av CJ Dunston. Fortsatt fin offensiv från bortalaget Vätterbygden. Baltus. Till Katenda. Granat går backdoor. Stillastående igen. Här tar man bort allt spel och det slutar med att Stora Katenda får utmana Boman som gör det där bra defensivt. Och Eddie Alm tar upp bollen för Vätterbygden till Albin Hell Eriksson. Lyfter in till Dunston, tillbaka till Albin Hell Eriksson. Uppsala kommer inte ut och Eriksson hänger i en trea. Ni ser de här två lagen, så det är en enorm skillnad på hur de spelar sitt anfallsspel här i inledningen. Här går man i Uppsala, väldigt stilla stående, ingen rörelse. Full fart på Vätterbyggen, mycket bollrörelse och dessutom ett väldigt bra defensivt spel. Aggressiviteten sitter även där. CJ Dunston gör ytterligare 2 poäng, 4 för honom nu och stjäl bollen. Och då har vi en avblåsning och en kommissarie som vinkar lite grann. Och han vinkar för att jag antar att Jens Tillman, coach i Uppsala, tar en timeout. Det här är ingen bra början för Uppsala på något sätt. Oerhört stillastående har man varit inledningsvis och jag ser att Jens är lite irriterad där nere. Jens Tillman, alltså 48 år. Första året som huvudansvarig på här sidan i sin moderklubb Uppsala, är annars mest känd som spelare. Han har ju varit i både Södertälje, Norrköping och Plannja och vunnit en radda med SM med de klubbarna. Han är också en gammal landslagsman, 60 landskamper han har gjort. Hans coachkarriär tog fart lite grann när han började ägna sig åt att coacha damer. Han var nere i Mark och började där, sen hamnade han i Tälje och vann några SM och sen var han i Luleå Basket. Och där var han oerhört framgångsrik och vann så många SM så att jag kan faktiskt inte ens hålla reda på dem. Innan det var lite debackel där uppe och han var i Ungern och prövade på. Gick inte så bra i en ungersk klubb som heter Pink Pekski. Och de är väl inte kända direkt för att ha sina coacher kvar och betala ut löner och annat. Och det gällde även herr Tillman som fick flytta därifrån. Och sen dess har han väntat på jobb och nu har han hamnat här i Uppsala. Och han har inte en enkel uppgift, kan jag säga. Uppsala har förändrat sin status i den här basketligan avsevärt på bara 2 år. Och bygger någonting annat med mindre medel nu. Men det kan jag få återkomma till lite senare. För nu är timeouten slut. Och jag är säker på att Jens Tillman inte pratade om det där som jag pratade om. Utan han har någon förhoppning om att få lite mer fart på sina rödklädda spelare. Dock gjorde han inget byte utan han har samma 5 kvar. Jag vet inte om domarna tyckte att Uppsala inledde så dåligt så de ska få fortsätta få en dubbel timeout, för vi börjar inte spela i alla fall. Så är det givetvis inte alls, men någonting är fel för timeouten får fortsätta och det gagnar ju framförallt Jens Tillman. Och det är fel på tavlan, det ser vi ju här. Det står 12-2 enligt den officiella statistiken. Här har man hemmaplan och sådär. Jag har varit med om det här på 70-talet att de flyttade om lite siffror när man var ute i Europa och spela. Men jag tror inte att det är det man har gjort med flit här i Uppsala, utan det är nog något mer tekniskt fel.
När då har jag lite tid på mig så kan jag berätta om ett lag som hette Alvik som på 70-talet var ute och spelade i Europa och ledde en Europacup-match. Gick ner i halvtid och ledde med 10. Kom upp efter 10 minuters paus och låg under med 10. Och det var ett nyskrivet protokoll. Så kunde det vara förr i tiden. Så funkar det inte idag. Idag är det mer ordning och reda på grejerna. Och vi får lite mer uppvärmning eftersom vi måste ordna de här teknikaliteterna innan vi kan fortsätta våran match. Och då kan jag väl fortsätta med det här snacket om Uppsala som har ett lag, vunnit en match av 6 spelade, haft det väldigt jobbigt. Hade väldigt svårt att få ihop ett lag överhuvudtaget. Har som så många andra idrottsföreningar haft vissa ekonomiska problem och den här utflykten till IFU Arena, vem som nu var ansvarig för den vet jag inte, men det var inget bra, utan ett lag som tidigare har varit här i Fyrishov haft väldigt mycket publik, ett klassiskt lag, varit väldigt framgångsrikt även om man aldrig någonsin har vunnit SM, så har man bland annat varit med i basketligan sedan den startade 1992. Har verkligen gått kräftgång, kom näst sist i tabellen förra året och hade som sagt varit väldigt jobbigt att få ihop det här laget överhuvudtaget nu. Och om vi tittar på Uppsala och jämför med det laget de hade 2016-2017 då man åkte ut mot Luleå i semifinal och slog ut Borås i kvarten, så hade man i sitt rödklädda lag då Alexander Lindqvist, landslagsspelare som numera är i Södertälje, Anton Gaddefors, landslagsspelare, numera proffs i Europa. Odin Lindell, gammal paddelspelare kanske vi ska säga, för han hade ju en dispyt och fick sluta där, men det var en icke oäven spelare. Anes Sekovic, ung talang, egen från Uppsala, han är numera i Norrköping. Andreas Persson, på gränsen till landslaget, nu i Norrköping. Och Lomana Maka var med då, en legend i Uppsala, spelat i Marquette med Dwayne Wade, NBA-legenden, var många år i Italien. Sebastian Norman med amerikansk erfarenhet var med då. Rickard Eriksson, gammal klassisk trotjänare i ligan. Carl Engström, landslagscentern. Och den enda spelaren från det där gänget som var riktigt bra som är kvar är faktiskt Axel Nordström. Annars är det bara nya pjäser som spelar i det här klassiska laget. Uppsala som sagt var varit med väldigt många år på 70-talet. Riktigt, riktigt bra lag. En fantastisk ungdomsverksamhet, en ungdomskonsulent och en landslagsspelare som heter Torbjörn Taxén som byggde upp den här klubben tillsammans med många andra. Spelade SM-final mot Alvik 1979 som man förlorade. Det var på den tiden när Sten Feltreich och Rolleram och grabbarna huserade där, så det var väldigt länge sedan. Var också final 2015 då med Kelly Grant som coach, men söker sig nya jaktmarker och börjar om nu. När vi äntligen är klara med den där klockan och ska fortsätta den första kvarten där bortalaget Vätterbygden leder med 12-2. När Xavier Canifax tar upp bollen mot Jonathan Pelek. Oskar Granat till franske Baltus som prövar utifrån. Skjuter kort. Retur av Axel Nordström. Ett stillastående igen och då prövar vi en jättelång trea från Canifax. Returen tar Eddie Alm och Herr Nordström är där och är lite fysisk och får en foul. Och blir härmed också tillsagd av ena domaren att inte protestera. Det har vi varit inne på förut, att det är ju tillsagt från högre ort, från domarchef. Ska inte gnälla så mycket i ligan i år. Nordström fick en första tillsägelse. Jonathan Boman till Albin Hell Eriksson. Eddie Alm. Mer rörelse. CJ Dunstan som inte vill ta det där. Det istället prövar Hell utifrån som Nordström. I Uppsala träffar ingenting. Canifax istället för Uppsala. Till Granat som prövar en trea. Inte heller han träffar någonting. Tre airballs har vi på 3,5 minut. Det är nog någon form av rekord tror jag.
Dunston prövar en trea, inte riktigt hans. Vad är det? Är det något fel här på luften eller lamporna? Fyra airballs nu. Baltus utmanar istället på andra sidan Albin Hell Eriksson som drar på sig sin första foul. David Baltus som innan han kom till Uppsala var och provspelade för Umeå Basket med i samma liga. Slarvigt spel, bollen studsar på Canifax och det blir ett bakåtspel, tycker domare Rickard Eriksson. Canifax tyckte faktiskt att den tog på P-lägg istället. Det är ju rätt ofta som de här spelarna, domarna och coacherna inte riktigt är överens. Väl en viss form av tjusningen i de här matcherna kanske. P-lägg! Boman sätter screen. Rullar, har mismatch mot Canifax, ingen lyfter in bollen. P-lägg istället mot store franske Katenda, hittar ändå Boman som rör sig, fortsatt fin rörelse för hela laget. Jonathan Boman gör sina två första poäng och Vätterbygden leder med bekväma 14-2. Canifax. Här en offensiv foul, felaktig screensättning på store franske centern Katenda. Kan titta på det när han sätter den. Han ska alltså stå still här uppe på toppen nu. Och det gör han inte, utan han går ut lite grann med axeln. Och då har domarna lagt den nivån. Får vi hoppas att de följer den hela matchen. Bollen till Vätterbygden i alla fall. P-lägg. Helle Eriksson. Tillbaka till P-lägg. Screen av Boman. Som rullar och är helt sopren här under korgen. Och då roterar man och nu om man tappar positioner. Då blir det vidöppen trea för Albin Helle Eriksson. Som han missar returen till David Baltus. Axel Nordström. Och CJ Dunston kommer bakifrån och blockar, men då har det varit kontakt med Jonathan Peleg som får en foul och Axel Nordström kommer få två straffkast. Titta på det. Hur Dunston måttar in det här. Kontakten riktigt blåst. Innebär att Axel Nordström får gå till straffkastlinjen. Axel som är bäste poänggörare snittar 21,7 poäng för hemmalaget Uppsala, spelar 37,5 minut. Då förstår ni vad jag menar med att det är en tunn bänk. Axel också imponerande 8,7 returer. Framgångsrik i straffkastskyttet även idag, sätter bägge sina försök. Peleg. Det finns ingen aggressivitet på bollen här i Uppsala utan man spelar mer på position. Och det gör att Eddie Alm får en öppen trea som han missar. Returen Axel Nordström, hans andra. Canifax driver hela vägen mot Peleg och gör det där bra. Xavier Canifax första poäng. Peleg försöker revanschera sig på andra sidan istället ett missat skott. Canifax faular då Jonathan Boman och sen klagar han lite på domaren, det där som jag pratat om. Och då blir det en teknisk foul på honom. Och det kommer bli, förutom de där kasten som Boman skjuter, så får man ytterligare ett kast och sen så får man bollen vid sidan. Det här förvånar mig väldigt. Vi tittar på det här då. Här är den och nu går han dit och så säger han någonting till domaren där, slår sig för bröstet. Och då går Oskar Granat och försöker lugna ner honom. Samtidigt som Eddie Alm sätter det där bonuskastet och nu blir det Jonathan Boman som får skjuta två. Jo, det jag skulle säga är att det förvånar mig nu när man har spelat sjunde omgången för Uppsala, sjätte för en del andra, att man inte har lärt sig det här att domarna är tillsagda att vara tuffare mot protester. Det är väl bara att hålla truten där och lira. Boman har svårt från straffkastlinjen. Bättre det andra försöket. Utökar ledningen. När Canifax driver hela vägen. Slår crosspassning till Granat. Baltus. Axel Nordström vid öppen trea. Lite bollrörelse från Uppsala. Och vips så blir det ett öppet och bra skott. Och inga mer airballs. Axel Nordström med ny trea. Erial till Dunston. Till Boman som aldrig kommer skjuta. Han tittar inte ens på korgen. Peleg. Boman mot Canifax nu. Ska vi se om han kan göra någonting. Baltus står och väntar nummer 12 för att hjälpa till. Vad gör Boman? Han lyfter ut den. Nu ska vi svinga vidare istället. Skickar CJ Dunston en hysterisk trea utifrån. Tvungen med tanke på 24 sekunders klockan. Den går i. Canifax driver hela vägen. Och gör det där bra. Stark fysisk garde här nu. Har visat prov på
mycket kraft i överkroppen på två drives här inom några minuter. Peleg till Dunston, in igen till Boman. Stegfel på Dunston. De slarvar och ett av Dunstons aber här, hur mycket profil han än är att han kanske inte riktigt tycker om att skjuta de här tre poängarna, utan han vill hellre sätta bollen i backen. Ibland blir han så fri och så känner han sig så obekväm och så forcerar han fram de här drivesen till korgen och då blir det ibland lite fel. Kan skjuta när han väl tar skotten utan tvekan, men känner sig inte riktigt bekväm med det. Han får gå ut och sätta sig in istället med litauiske Mantas Griskenas för Vätterbygden. Uppsala har kvar sina första fem spelare. Det har de inte alls det för nummer 14, Nemanja Jovanovic, har kommit in. Baltus postar. Mindre Jesper Wennerholm, nummer 5, som också är inne för första gången för Vätterbygden. Fin passning till Baltus. Avblåst dock för att han är där för länge. 3 sekunder trodde jag det var, men så var inte fallet, utan en foul innan uppe på Axel Nordström. Vätterbygdens fjärde, om nu statistiken stämmer. Nästa foul renderar straffkast för Uppsala som ligger under. Och ny spelare också för första gången, Teimur Shukur Johansson, inne nummer 5 för Uppsala. Och han och Xavier Canifax gick inte så bra ihop där, gnällde lite grann på varandra, hade ett missförstånd, för Canifax kastade den där bollen rätt ut över sidlinjen. Jesper Wennerholm, 22 år, från Lobas. Ett riktigt litet energiknippe. Honom ska ni titta lite extra på. Lämnar han till Boman. Tjedi Alm som driver på Johansson. Försöker hitta Boman, hamnar för tätt in på. Då hamnar bollen som så många gånger för till hos Axel Nordström som lyfter upp den till Canifax som driver. Lämnar till Jovanovic. Återigen rörelse för Uppsala-laget och då blir det bättre. Och här kan det faktiskt duktigt åt andra hållet. Skäl bollen framför Albin Hell Eriksson och så fallas han av Eddie Alm. Så går han dit och pratar lite grann, ser lite sur ut, visar lite attityd. Kanske grinig för att han fick den där faulen förut. Jag var inne på det förut, lagfall. Därför går Canifax. Xavier, 29 år från Salem, Oregon, uppe i nordvästra USA till straffkastlinjen, sätter sitt första försök. Gick Canifax på Warner Pacific University i NIAI, och det är alltså inte i NCAA. Det är en mindre skola, samtidigt som David Baltus. En bra insats genom att ta en offensiv retur. Tyvärr var han sämre på att lägga i den. Missade det närskottet. Då blir Vätterbygden igen. Boman till Alm. Albin Hell Eriksson. Uppsala går under och lämnar distans. Eriksson prövar utifrån igen. Boman jobbar förtjänstfullt till Wennerholm som ger sig iväg på en liten utflykt. Som renderar i att Mantas Griskenas skickar ut den. Och nu överpassar man och nu börjar det bli bråttom. Och då skjuter Wennerholm kort och igen Axel Nordström. En retur. Faulas av Jonathan Boman. Och då kommer Dunston tillbaka. CJ Dunston. Jag antar att han får komma in istället för Boman, och också nummer 20, Joaquin Portugues, han som var så otroligt duktig i början av säsongen för Vätterbygden. Spanjor som har haft problem med en fot, sätta bredvid några matcher, men ska pröva den där nu. Vi får se om han håller. Han är väldigt viktig som point guard för, när han är frisk för Vätterbygden. Axel Nordström fortsätter vara produktiv från straffkastlinjen. Det är hans tredje försök. Axel också. Som brukligt bästa poänggörare. 9 har han gjort nu för hemmalaget Uppsala. Här är Portugues. En intressant spelare. Jag hoppas att hans fot håller nu. Lämnar till Wennerholm. Portugues får tillbaka den. Byter man. Och då har han en mismatch på sig med store
Katenda och en värre för Canifax som byter på den där skinen och hamnar på Store Gristgenas som faller ner djupt och då faller Canifax och då har han så många foul. Tre stycken, en av dem en teknisk, den var ju lite glantig så han får gå ut och in istället med Oscar Granat nummer 9 från Sundsvall ursprungligen. Mantas Gristgenas sätter sitt första kast. Gristgenas också en import. Litauer, värvad från Nässjö för att ge det här laget rutin, har också haft skadeproblem, varit sjuk, legat 4 dygn på sjukhuset med dropp efter en infektion i halsen. Tillbaka nu, men långt ifrån full form. Axel Nordström mot Albin Hell Eriksson och då hjälper Jesper Wennerholm till, slår ut med armarna och han ska nog passa sig, blir tillsagd av domare Rickard Eriksson så inte han får en tekniskt fall där. Ja, att Albin Hell Eriksson ska hålla emot Axel Nordström nere på low post, det tror jag inte så där jättemycket på. Det är få som kan mäta sig med Axel på den positionen. Han är oerhört tuff och stark där nere och han räds ingen och har en sån här härlig attityd också att han inte kliver undan för någon kontakt och är mycket, mycket starkare än Albin Hell Eriksson. Och där kommer Uppsala leta efter många offensiva varianter. Och för Vätterbygden handlar det om hur man ska hjälpa till och dubbla på den positionen. Skulle jag inbilla mig utan att ha pratat med Boris Balibrea som coachar Vätterbygden. Här är portugis i alla fall. Till dans då. Stor rörelse, brett anfallsspel för Vätterbygden. Gristgenas mot Katenda. Här kan Gristgenas ha en fördel. Nu kommer han kunna få treer. Inte i närheten, men Albin Hell Eriksson har alldeles för bråttom, går runt för att han är rädd för att bli blockad på den sidan där han borde lagt i bollen. Och då blir det för mycket för honom så han missar den enkla layupen på den andra. Och dessutom dräller Vätterbygden ut bollen. Vilket ger Nemanja Jovanovic inkast för Uppsala. Till Teimur Johansson. Axel Nordström. Oskar Granat. Teimur Johansson, dålig passning. Tappar man möjligheten till att skjuta crosspassning från Jovanovic. Granat driver hela vägen, blir av med bollen till CJ Dunston. Han går hela vägen och missar alltihopa. Och istället blir det Teimur Johansson åt andra hållet för Uppsala. Till Axel Johansson var det tänkt, men Wennerholm emellan med en hand. Katenda som har varit väldigt anonym. Franske centern. Längste spelaren är en av få långa spelare i Uppsala. Här är han på low post igen och bökar och bökar och nu dubblar man och då måste man skjuta de här öppna skotten. Det gör Teimur Johansson kort. Jovanovic tar retur och så börjar vi om. Granat till Axel Nordström mot CJ Dunston. Det går inte att kliva från Nordström. Nu missar han skottet men Teimur Johansson tar ytterligare en retur. Passar rätt i händerna på portugis. Så här kommer de två mot en portugis. Stannar och tar en trea. Och den är ack så viktig för honom som har varit borta ett par gånger. Och vi som har sett Vätterbygden förut vet att han kan det här. Och det kändes väl lite grann som att han ville pröva den möjligheten. Och vi har slut på de första 10 minuterna där borta laget. Vätterbygden Stars leder med 24-18 efter en väldigt pigg inledning i början. Och för Uppsalas del var det bra där att vi fick lite problem med klockan. Uppsala lever med Axel Nordström, 11 poäng. Han har gjort det bra, sen har Canifax gjort 5. Däremot har han pratat lite strunt med domarna, har 3 fouls. Så han kommer nog få sitta en del mot vad han brukar göra, snittar annars 37 poäng. Sen har Jovanovic gjort 2 poäng och det är vad vi har i Uppsala. I bortalaget Vätterbygden är lite mer utspritt. Bäste poänggörare, våran profil så här långt, Dunston med 7. Albin Hell Eriksson har gjort 5. Och sen har Portugis gjort 3. Det var de som vi såg de sista poängen i den här kvarten. Jonathan Boman har gjort 3. Jonathan Pelega har gjort 3. Eddie Alma har gjort 1. Och Mattias Gristgenas har gjort 2. Och rent skottmässigt så är det väl sådär. 44% totalt för Vätterbygden att jämföras med
eländiga måste jag säga, 35 för hemmalaget. Returmässigt 12 för Uppsala totalt och 8 för gästerna från Vätterns strand. Nu är vi klart för den andra kvarten och noterar att Baltus är tillbaka i hemmalagets uppställning och han spelar med Teimur Johansson, Katenda och sen hade vi Axel Nordström. Och ytterligare en spelare som vi snart ska lista ut vem det kan vara. Jo, det är Oscar Granat. Katenda, crosspassning, Baltus vid öppen trea, skjuter kort igen. Returen till Wennerholm som spelar med Peleg, Danston, Griskenas och Portugues. Är Vätterbygden startar sin andra kvarten. Peleg mot Store Katenda, här kan vi förvänta oss en ett mot ett spel. Måste han slå honom och kunna komma till korgen. Alternativt skjuta utifrån, lyfter han in till Griskenas mot Jovanovic. Griskenas ser lite tagen ut och det där var ingen bra avslut. Istället bollen igen till Axel Nordström. Granat. Ja, lite svårt i Uppsala att få fram de här passningarna som man så gärna vill få fram just för att få lite fart och bollrörelse. Bra försvar av Vätterbygden som ligger i mycket mer passningsbanor än vad hemmalaget gör defensivt. Baltus, så kallad hedge från Griskenas och då är det ingen som roterar över och då får Katenda göra sina två första poäng väldigt enkelt. Och här var det defensiva problem i roteringen för Vätterbygden. Pelek. Katenda tar bara bollen ur händerna på honom och så dribblar han själv och det var ingen bra lösning men han får fram den i alla fall till Baltus. Dribblar lite mer och det här går inte att lämna den här killen men nu har man i alla fall haft en turen att Axel Nordström har missat 2-3 i rad. Ja, vi får väl vara glada med tanke på inledningen av den här matchen att de träffar korgen överhuvudtaget på treorna eftersom vi hade 4 airballs under 4 minuter i den första kvarten. Peleg kommer undan med ett stegfel där, gör en vänsterhåk som han missar. Axel Nordström, ni har hört det förut, ny defensiv retur. Baltus, svår passning men bra tänkt till Jovanovic och Uppsala är så mycket bättre när de har lite fart och försöker springa lite. Jovanovic ut. På bänken sitter nummer 3 Nathan David längst ner där och han har inte spelat och det betyder säkerligen att det är någonting som är han inte 100% kurant. Det är en spelare som tar mycket tid och ska ha mycket tid i det lag som Uppsala presterar. Griskenas prövar en ny trea, missar även den. Axel Nordström, jag har hört det förut, defensiv retur. Kanefax tillbaks, går till vänster, kliver, spelar ut i Granat. Vi får se om de kommer att dubbla Nordström för han kommer backa in Danston här. Och då när man gör det och släpper Kanefax här ute så passar Axel Nordström med en gång. Visar prov på fin speluppfattning. Här har vi kontakt mellan Baltus och CJ Danston. Portugues. Inga problem att lyfta in den bollen till Danston eftersom Uppsala har valt att spela ett ganska passivt man-man-försvar. Portugues. Dålig passning igen och här kommer Baltus. Det här ska vara 2 enkla poäng för honom och han missar den dunken och dessutom så hänger han sig i ringen och vi tittar på det igen och då får han inte göra det. Titta på Baltus som visar prov på fin spänst här men i och med att han hänger i ryggen ändrar han den där skottmöjligheten och det blir Vätterbygdens boll när deras coach Boris Balibrea, 30 år, tar en timeout. Det är andra säsongen för coach Balibrea. Jobbat som spanjor givetvis i Spanien, det är ju ingen överraskning direkt.
och jobbat mycket med ungdomar i ett lag som heter Hospitalet bland annat, och i lägre divisioner i Spanien, i Barcelona där han ursprungligen kommer. Gått den högsta tränarutbildningen som finns i Spanien, och det är ju mumma och heter duga alla dagar i veckan. Spanien rankas ju som ett av de bättre lagen när det gäller basket i Europa. Assistant coach också, han spanjor här, han heter Juan Martinez. Han har coachat i Menorca basket. Han är ny i år. Hade en annan herre som assistant coach förra året. Boris Balibrea, ganska spännande coach tycker jag. Är nog bra för honom att börja i en sån här liga. Finns mycket i hans basket som ser spännande ut. Jag såg Vätterbygden också förra året när man spelade i Division 1. Man kom ju tvåa där. Köping vann och så gick man upp i ligan. Jobbar på lång sikt och har som så många andra spanjorer ett anfallsspel framförallt som är rörligt och kul. Även om det just nu är stillastående när Pele går bollen och bara 5 sekunder på skottklockan. Men Pele går hela vägen förbi Katenda och gör 2 nya poäng. Pele nu 5. Katenda hamnar väldigt ofta högt upp i banan här och tycker nog att han ska vara lite mer på low post. Istället för Canefax mot Portugues. Portugues petar bort den här bollen. Hittar Peleg som fintar och så bra bollrörelse. Portugues öppen trea. Vi såg hur det gick förra gången. Den här gången miss. Det blir tjatigt nu, men Axel Nordström, ny defensiv retur. Samtidigt som Peleg favlar Oscar Granat. Jag kan meddela att Axel Nordström redan har tagit 8 defensiva returer i den första halvleken här, som vi har hela 6 minuter kvar. Fortsätter han på det här viset så slår han någon form av rekord. Det brukar ju sällan bli så, men han har inlett väldigt bra i returtagningspositionen defensivt. Katenda fortfarande långt från plan. 2-0-8. Jag vet inte riktigt vad han gör här ute. Nu dribblar han och det skulle han ha låtit bli, för C.J. Dunston plockar den där som han plockar godis från småbarn. Baltus backas in av Dunston som gör det där riktigt bra. C.J. Dunston från Lancaster Bible College, division 3 i Pennsylvania. Liten skola, var i de lägre divisionerna i Spanien innan. Visat mycket fina saker här i Sverige i inledningen av säsongen. Här vill han spela en mot en mot store franske Katenda. Kickar ut den till Griskena som tycker om att skjuta treor. Det var hans tredje försök och det var en tredje gången han missade. När Axel Nordström driver hela vägen faulas av Mantas Griskenas. Griskenas har ju varit med ett tag nu. Börjar se lite gammal ut. Nu ska vi inte döma ut honom med tanke på att han varit sjuk. Men har ju varit i Sverige ett tag i Nässjö och varit många år i Södertälje Kings också. Där han vann ett flertal SM. Meriter också från USA. Wichita State spelade han på. När Baltus försöker spela ensam och det var ingen bra lösning. Det var bara svartklädda spelare. Bra bollrörelse igen. Alm sätter den och faulas av Baltus. Som visar prov på huvudlöst spel måste jag säga. Han klantar sig på ena ändan och det här är inte bättre. Det är inte vad en coach vill ha. Att man springer ner och faular en trepoängsskytt som dessutom sätter det där skottet och får ett bonuskast för Eddie Alm. Som har en bror som heter Robin som spelar i Nässjö basket. Bägge två de är ursprungligen från Borås, men där har de inte riktigt fått någon möjlighet att vara med. Sökt sig till andra jaktmarker. Och för Eddie går det riktigt bra att spela mycket för Vätterbygden även om han missar det där straffkastet nu. Eddie Alm har gjort 4 poäng för Vätterbygden så här långt. Canefax spelar 1-1 mot Albin Helle Eriksson.
Går långsamt igen. Han har bollen väldigt, väldigt länge. Här vill Griskenas hjälpa till. Och så Katenda långt ifrån. Och Katenda är stor, lång spelare. Jag vet inte riktigt vad han gör där ute hela tiden. Det är inte hans position. Utan det blir ett stegfel. Bollen till Vetterbygden. Portugues mot Oscar Granat. Portugues med förflutet från Herbalife Gran Canaria. Det är ett lag som faktiskt spelar i Euroleague nu. Marcus Eriksson från Uppsala är med där. Albin Hell Eriksson driver hela vägen förbi. Teimur Johansson gör två nya poäng och Albin Hell Eriksson har sett osedvanligt pigg ut. Och det visar han prov på här igen när han snor bollen och då faular Teimur Johansson och så lägger han i den bollen och ska vi se om domarna godkänner det. Albin har gjort 7, fick han 2 poäng för det här så har han gjort 9 och möjligheter till ett 10:e eftersom han då ska få ett bonuskast. Fick han inte med sig poängen så har han 2 kast. Ser inte riktigt vad de visar här. Ja, de visar 1 kast. Då betyder det att han ska tillgodoräkna sig de där 2 poängen han gjorde på layups. Och då ska det vara returtagning efter det här försöket. Och det är det. Och missar han. Returen till Jovanovic som är tillbaka. Kanefax igen. Leta efter Nordström mot Dunston. En härlig matchup. Oj, nära stegfel för Nordström. 3 sekunder på skottklockan, då är bråttom. Då tar vi en riktig tjolahejare. Det var Oscar Granat. Med framgång, den satt. Oscars första poäng. Griskenas. Portugues spinner, kickar Dunston. Ska vi se om han tar det där med en gång. Det gjorde han och då missar han. Och då har vi offensiv returtagning Albin Hell Eriksson. Och då tycker domare Saraljic att det är foul på en Uppsala-spelare på returtagningen. Och då innebär det att det blir kast för Mantas Griskenas. Då Uppsala faktiskt har lagfoul. Sådär ja. Griskenas 3:e poäng har bara gjort det på straffkast. Skjutit torrt utifrån 0-4. Men 100% på straffarna så här långt. Jovanovic till Teimur Johansson. Till Kanefax. Så kommer man hit för att dubbla Eddie Alm och Albin Hell Eriksson. Och då svingar man bollen ganska bra. Portugues kommer på baksidan, försöker att ta bollen från Axel Nordström. Drar på sig sin första foul. Inga lagfall för Vetterbygden ännu. Bollen sidan, Uppsala. 3:43 kvar av den andra kvarten. Vetterbygden leder 35-26. Svår passningar, han letar efter Axel Nordström är Vetterbygden beredda på. Mycket svår passning av Teimur Johansson. Här kommer Jovanovic igen. De byter den här. Har de scoutat istället till Kanefax mot Albin Hell Eriksson. Och så blir det väldigt trångt och han dribblar och han är stark och han kliver. Och han stoppar i 2 poäng och så blänger han efter domare Staffan Andersson. Och tycker att han skulle ha haft en foul. Portugues till Griskenas. Fortsatt man-man-spel för Uppsala. Fortsatt passivt och då driver Eddie Alm. Får inte i den även om han använder plankan retur igen. Till vem? Ja, ni vet vem det är. Axel Nordström faulas dessutom av Eddie Alm. Ett misstag leder ofta till 2. Han missar ett enkelt skott. Och så är han där och kladdar. Och då vi har lagfaul nu
så får... Nej, det hade vi inte. Nu har vi lagfall. Portugis går ut och Jesper Wennerholm kommer tillbaka. Nu är det lagfall för bortalaget Vätterbygden. Canefax mot Edial. 35-28. Dryga 3 minuter kvar av den första halvleken. Edial drar på sig en slarvig ny defensiv foul. Den blir än värre eftersom han sätter Canefax på straffkastlinjen. Och den här Canefax faktiskt hunnit bli 29 år och varit väldigt länge i skolan och spelade då, som jag sa, i Warner Pacific University. En väldigt liten skola, NIAI, och det är alltså inte NCAA som är huvudorganisationen och står för all college basket. Han var uppe i Oregon där han är född och har verkat. I den här lilla skolan så snittar han 18,6 poäng, och det som är anmärkningsvärt är att han är så pass gammal och nyexaminerad från skolan. Men nu är han i Sverige i alla fall med viss framgång när CJ Dunston passar till Eddie Al. Dunston vill inte skjuta det där skottet. Jag har sagt det så många gånger förut. Jag förstår inte det. Eddie Allen vill skjuta desto mer. Tyvärr får han inte i bollen den här gången heller. Men Dunston hjälper honom genom att ta en offensiv retur. Allen driver hela vägen. Och där hade han en layup som han gav upp. Nu har vi 4 sekunder kvar. Och då driver CJ Dunston förbi Jovanovic. Som ser ut som han stod i en cementink där. Väldigt långsam i den defensiva rörelsen. Enkla poäng för Dunston. William Eriksson Hansson inne för första gången, nummer 4. Där Axel Nordström tar en lång trea. Jovanovic tar retur, hittar Nordström när Griskenas och Dunston tycker att de inte ska spela försvar. Alldeles för enkla poäng, det här kan inte Balibrea vara nöjd med. Har Vätterbyggen tappar lite fart och blir lite stillastående de också. Griskenas driver hela vägen. Ska bespara Uppsala mina kommentarer om deras defensiva arbete för tillfället. Canefax. Handlar väldigt mycket om honom och Nordström, det förstår ni själva. William Eriksson, fin passning fram till Canefax. Ja, i William Eriksson finns det lite... William Eriksson Hansson heter han. Pappa, gamla ligakorten Tommy Hansson. Finns det lite kapacitet faktiskt när Albin Hell Eriksson, jag vet inte riktigt hur han får i den där bollen mot just William Eriksson Hansson, men det fick han. Albin Hell Eriksson fortsatt produktiv för Vätterbygden och är deras bästa poänggörare nu med 11. Canefax mot mycket mindre Wennerholm, då måste man hjälpa till, och det gör Dunston och drar på sig en foul. Canefax går till straffkastlinjen igen eftersom vi har lagfoul. Han har nu fått ihop 13 poängmöjligheter och bli bästa poänggörare så här långt för Uppsala eftersom hans kombatant Nordström har gjort 13. Annars är det inte så mycket bevänt med poänggörandet i Uppsala. Canefax sätter den. Portugis nummer 20 tillbaka för Vätterbygden. Wennerholm sköter taktpinnen från de svartklädda gästerna till Portugis. Högskrin av Griskenas. Teimur Johansson vänder han ut och in på, så driver han hela vägen. Svår passning till Wennerholm som är nöd och näppe för tag på den där. Och vad gör Wennerholm? Han dribblar på egen fot och då kommer den till Axel Nordström, och det här kommer innebära 2 poäng åt andra hållet. Och då tar Boris Balibrea timeout. Jag var inne lite grann på att Joaquin Portugis här i Vätterbygden nummer 20 är från Gran Canaria och Herbalife Gran Canaria, ett lag som alltså spelar i Euroleague, den högsta ligan vi har i Europa.
Men han har lite svårt att ta plats där, men han har i alla fall funnits med i en laguppställning i ett Euroleague-lag när Euroleague spelades. Och det är en merit i sig, kan jag lova. Långt över den nivån där vi befinner oss. Annars har han spelat i Las Palmas i Leb Silver. Senast var han i Prat. Också det är Leb Silver. Det är tredje divisionen det är i Spanien. Men om vi pratar om Herbalife Gran Canaria, det jag egentligen skulle säga med tanke på att vi är i Uppsala, att härifrån är ju Marcus Eriksson. Han spelar där och han spelar i Euroleague. Han har varit skadad, Marcus, men har kommit tillbaka nu och fått lite tid och spelade igår mot Panathinaikos i den andra omgången. Och det vart stryk för Herbalife Gran Canaria med ganska mycket. Men Marcus Eriksson var tillbaks och sköt alldeles förträffligt. 5 treor, och jag kan meddela er, gå in och titta på dem där. De finns på nätet. Det var långa, långa treor och imponerande. Kul att se att Marcus är tillbaka. Samtidigt som det är lite tragiskt med tanke på hur mycket spelare som har producerats i den här klubben. Och se det här Uppsala-laget ha det så jobbigt som de har det nu. Och många av deras egna produkter är ute i Europa eller spelar andra klubbar. När Joaquim Portugues passar till Mantes Griskena som driver, går inte hela vägen, tar upp bollen. CJ Dunston tar ut honom. Det blir Vätterbygden som kommer få det sista skottet. Portugues kommer hålla i den så länge som möjligt. Bägge lagen i lagfoul. Teimur Johansson är där och kladdar. Griskenas igen. Prövar ytterligare en gång. Och den studsar och har sig, men han får inte i den. Och Canefax kan inte hålla i returen. Men vi har slut på den första halvleken. Där ställningen är 41-37. För bortalaget Vätterbygden som har stagnerat en del, hade ju en strålande inledning och ledde så mycket som med 14-2. Men Uppsala tillbaks och har sett någorlunda bättre ut. Vi passar på att ta en cirka 10 minuters paus och hoppas att ni återkommer med oss i den andra halvleken om som sagt var 10 minuter. På återseende. Sändningen presenteras av Och fortsätt vara den viking och alltid ha varit där ute på planen. Goda representant för Uppsala Basket. Kärlek, Söder och Västberg.
ha så många som möjligt kommer att hylla dig ikväll. Du är verkligen värd för allting du gjort på basketplanen. Men nämn den här ikväll. Excellent. Congratulations, boy. I love you. I love you. I love you. Major, major, major accomplishment. Played the long years that you play, man. You won a team. That's a definite accomplishment. And we wish you nothing but the best. Love you guys. It was solid. Miss you guys. Excellent. Excellent. Talk it up. Looking forward to us up again. And it's hope that on the last part of the evening, and then you're all concerned. And then you're finally playing for it. Då ska vi skriva lite memory och välkomna med Leif Polander och Agnes Lindberg.
Sändningen presenteras av Välkomna tillbaka till Fyrishov där bortalaget mörkledda Vätterbygden leder med 41-37 efter en skiftande första halvlek där hemmalaget hade väldiga problem inledningsvis. Räddades, fick en extra timeout faktiskt när vi hade tekniskt mankemang i sekretariatet. Spelade bättre i den andra kvarten som man faktiskt vann med 19-17, förlorade den första med 24-18, men Vätterbygden ledde med så mycket som 14-2 i inledningen. Statistiskt så är det ganska jämnt.
Skyttemässigt ingenting som sticker ut, utan jag skulle vilja påstå att det är väldigt jämnt. Straffkastmässigt, Uppsala skjuter fler, 12 stycken att kontra 9 mot Vätterbygden, men det är inte heller någonting att yvas om. Däremot har vi en statistikkolumn som är anmärkningsvärd, och det är att Uppsala tar 22 returer kontra Vätterbygdens 14. Och då ska ni veta att de är ett mycket mindre lag faktiskt. Uppsala, samt att deras store franske center Erik Katenda har huserat väldigt mycket ute där de står och pratar med varandra just nu, vilket jag inte kan för mitt liv förstå, men så må det vara. Så där har vi en skillnad. Annars är det väldigt jämnt. Vi har en till sån här statistikkolumn vi ska ta upp faktiskt, och det är att Uppsala kastar bort 13 bollar kontra 6. Det är kostsamt. Det kan man inte fortsätta med i den andra halvleken som ska börja nu. Där gästande Vätterbygden då startar med sin spanska import, nummer 20 Joaquin Portugues. Det är han som har varit borta ett tag, haft lite problem med fötterna. Får bollen av Albin Hell Eriksson. Jonathan Boman satt länge i den andra kvarten, är tillbaks, och CJ Dunston var en profil, och här runt hörnet till vänster kommer Jonathan Peleg. Och de möter första femman i Uppsala som är likadan. Albin Hell Eriksson får en jätteöppen trea när Katenda och Oscar Granat kolliderar under korgen. Och det var, ser inget trevligt ut för Granat här. Om vi tittar på det, då springer Katenda in i honom där. Och då tappar de alla rotationer och allting annat. Och Granat får gå ut. Och in istället med William Eriksson Hansson som spelar med franske David Baltus som har bollen. Amerikanske Canifax nummer 8 här. Axel Nordström och franske Katenda. Här är Hansson till Katenda. Till Nordström. De lämnar till Canifax. Driver hela vägen. Portugues hjälper till. Baltus väljer en svår lösning. Klantar till det igen istället för att bara skicka bollen vidare. Dunston full fart. Ingen går på honom. Och dessutom de där och kladdar på en foul. Och Dunston gör poäng och får bonuskast. Ja, Baltus har väl inte gjort någonting som han ska skriva hem till Frankrike om idag. Han har haft en ganska olycklig första halvlek. Och det börjar inte bättre nu. Han har spelat 13 minuter. 0-4 på skotten. 3 returer han i och för sig tagit. 3 foul. Och sen så har han kastat bort bollen 3 gånger. Det är väl inte någonting som man är speciellt nöjd med. Dunston skjuter bonuskast, ska jag säga. Skjuter bokslut, håller jag på att säga. Det är något annat. Canifax full fart mot Albin Hell Eriksson. Kickar ut till Nordström. Till Stora Katenda som fortsätter att vara här. Baltus driver hela vägen nu och det här gör han mycket bättre. Allt var jättebra förutom att han lade i korgen. Tar en offensiv retur, den får han inte i heller, men faulas av CJ Dunston. Dunston som nu har gjort 10 poäng har han gjort, och det där var hans andra foul. Skickar vi Baltus till straffkastlinjen. Och kan vi berätta om David Baltus. Baltus då, och han är 188 cm, 7 år. 27 år, han förlåt mig. Han är från ett lag som heter Championesport. Han var i Norge och spelade i Bærum där han snittade 8 poäng. Så hans meriter är väl inte de bästa vi har haft här. Här gör han det bra i alla fall när han sätter sitt andra kast. Och Joaquin Portugues med ett bättre meriter än Baltus tar upp bollen. Lämnar till Peleg här. Kommer Albin Hell Eriksson och så en skrina Boman som är en duktig skrinsättare. Det öppnar upp mycket. Peleg får en vidöppen trea, missar allting. Och Boman. Gillar jag. Men är lite kantig och opolerad ibland. Vilket han är i den där sekvensen när han landar på Axel Nordström. Och får en foul. Här kommer Canifax. 9 poäng upp för gästerna Vätterbygden. Axel Nordström mot CJ Dunston. Nordström, svår passning till Katenda mot Boman. Han dribblar alldeles för mycket med sin storlek, bråttom på skottklockan. Nu är en sekund kvar och det är stegfel på Axel Nordström. Och bra försvar av
Vätterbygden. Det ska i ärlighetens namn säga att det underlättas med tanke på hur den här Katenda beter sig offensivt. Det blir inte speciellt bra anfallsspel när han börjar dribbla här ute. Boman missar Peleg som är vidöppen. Här kommer Portugues, dålig skin av Dunston. Kanefax går under, så lyfter man in den till Boman som kickar ut till Albin Hell Eriksson. Dunston upp en trea. Inte i närheten. Portugues tar offensiv retur. Här är Boman. Han försöker posta Axel Nordström. Peleg mot Store Katenda. Peleg driver hela vägen. Fintar. Går runt på andra sidan. Får inte i bollen. Katenda svårt att få kontroll på den. Den hamnar ändå till Axel Nordström. Och här kommer Kanefax. Stark i kroppen när han går till vänster. Får ingenting med sig. Istället Peleg åt andra hållet. Bra bolldelning igen. Portugues upp en trea. Han kan skjuta treor. Syns att han har varit skadad. Inte riktigt bekväm med det här. Katenda ser till att det franska inslaget i Uppsala fortsätter att vara lite grann som en gammal trött mögelost. Det går inget bra för de franska vännerna för tillfället. Portugues. Peleg lurar Baltus. Stannar och skjuter. Boman är där och krigar. För tillfället ingen bra basketmatch kan vi säga. Stillastående, mycket misstag och svagt skytte. Portugues, som sagt var, ni förstår vad jag menar. Ja, herregud. Här kommer Baltus åt andra hållet. Till Nordström, öppen trea. William Eriksson Hansson missar. Portugues trycker upp tempot åt andra hållet. Dunston faulas av Katenda. Det finns ett annat namn för den här basketen också. Hawaii-basket. En riktigt, riktigt bra beskrivning av det som har pågått de sista två minuterna. Vi får hoppas på lite bättring. Mer rörelse i alla fall i Vätterbygden offensivt. Bra skina Boman igen. Portugues, nu gör han det svårt för sig och nu är det 5 sekunder på klockan under Dunston sedan. Han tar en trea som han sätter och de är nog så viktiga även om Vätterbygdens anfall för tillfället är det sämsta de har presterat så här långt i matchen. William Eriksson Hansson, skinner Katenda som inte rullar hela vägen till korgen utan istället så driver William Eriksson Hansson. Och titta här nu på, om vi tittar på den här reprisen. Alltså Katenda är 2-0-8. Titta här nu när han sätter den här screenen på Peleg. Boman går ut. Varför i hela fridens namn rullar han inte till korgen mot lille Joaquin Portugues? Det är en sån här fråga som man som gammal coach verkligen undrar hur han tänker. Där har han ju ett övertag. Framförallt när Boman går ut och hjälper till på det viset som han gör. Boman får gå och sätta sig in med Mantas Griskenas nummer 14 i Vätterbygden. När William Eriksson Hansson skjuter straffkast. Gör sina första poäng för dagen. Här kommer de andra. Portugues. Till Griskenas. Portugues kommer tillbaka. Albin Hell Eriksson. Kanefax åt andra hållet. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Nu är det inte bra basket som sagt. Här är Dunston backar in. Axel Nordström, och det är i alla fall en bra individuell prestation av CJ Dunston, våran profil. Jovanovic tillbaka. Vi ser hur långt ifrån alla hamnar i Uppsala. Och så dubblar man då Nordström. Fin passning till Kanefax. Driver han hela vägen. Och så hittar han Nordström som missar alltihopa. Och bollen hamnar hos Portugues. Vi hittar Eddie Alm som delar bollen bra till Albin Hell Eriksson. Öppen trea som man missar. Returen Mantas Griskena släpper den till Albin Eriksson. Och så blockar Nordström. Och Portugues
springer in i Canifax på andra sidan. Men vilken block vi hade på den andra sidan. Och vi får väl passa på att titta på de godbitarna med tanke på vad vi har bjudits på innan. Här är Griskenas till Albin Eriksson Hell. Och där kommer blocken från Axel Nordström. Som statistiskt är överlägset bästa spelare på planen. 12 returer, 15 poäng, 50% på skotten och två steals och en block har Axel. Här har han bollen igen, lämnat till Jovanovic. William Eriksson Hansson, en trea som är viktig för Uppsala. Portugis. Albin Hell Eriksson. Det är mycket individuella lösningar. Eddie Alm gör det där riktigt bra faktiskt. Eller rättare sagt, Davi Baltus gör det väldigt dåligt i försvar. Nordström, jag tycker att CJ Dunston faktiskt har gjort det väldigt bra. Här är fin passning fram till Canifax. De där två lirar bra tillsammans. Starka i kroppen, både Nordström och Canifax. Backdoor av Albin Hell Eriksson på Baltus missar Griskenas. Här har vi en avlossning. Och jag tror att det var som så att Albin Hell Eriksson var utanför planen. En turnover. Något som annars Uppsala leder i kategorin. De har 17 att jämföras med 10 för bortalaget Vätterbygden. Canifax. Aggressivare försvar i Vätterbygden. Men så aggressiva som man går och dubblar. Då roterar man inte på Nordström så får han upp en trea som han sätter. Reducerar än mer. När vi har lite drygt 3 minuter kvar av den tredje kvarten. Väldigt dålig passning av Wennerholm. Bra jobbat av Valtus som hittar Canifax. Och då tar Boris Ballibrea givetvis en timeout. När Uppsala har lite momentum. Om vi tittar på den sekvensen igen. När Wennerholm slår den här passningen. Han skyltar verkligen med den. Och Baltus skäl den dessutom med fel hand. Så hittar han Canifax. Och det där var inte Jesper Wennerholm stolt över. Uppsala alltså vunnit en match så här långt. En av 6. Den kom mot Nässjö här på hemmaplan och var lite överraskande. Nässjö har verkligen blandat och gett i årets liga. Jag spelar just nu mot Umeå på hemmaplan och ligger under. Men förvånande att Uppsala vann den. Uppsala hade väldigt, väldigt jobbigt. Och framförallt hade de det jobbigt när inte Xavier Canifax var med i början av den här ligan. Som jag ändå tycker, även om jag kanske låter en aning negativ ibland i den här matchen, så tycker jag nog att ligan ändå är roligare att titta på i år. Den är mer offensiv och det är mer varierande resultat. Och sen om det är ett tecken på att den är bra eller dålig låter jag vara osagt. Men det känns lite grann så där som att alla kan slå alla. Och ska vi inte glömma bort då att Vätterbygden inledde den här säsongen med att besegra Luleå på bortaplan. De har också besegrat Köping, krossa Köping på bortaplan. Men de har inte vunnit på hemmaplanen. Och en del andra lag har överraskat också. Så det är ganska kul att titta på. För det är oförutsägbart vad som ska hända. När Griskenas prövar en jättelång trea över Axel Nordström. Och det där var nog så viktiga poäng för Vätterbygden. Och det var Griskenas första distansskott som satt. Han har ju skjutit torrt därifrån tidigare. Teimur Johansson tillbaka nummer 5. Lämnar till Canifax som tycker om att gå till vänster. Här är han stark i kroppen också och gör det där bra. Individuell skicklig prestation. Räds inte kontakt utan går gärna ner till vänster.
Men om tittar på Uppsalas manmanförsvar så är det ju extremt passivt. De får passa bollen vad de vill, Vätterbygden. Och det är inte så konstigt att de inte har så mycket turnovers. Men nu har de tagit väldigt god tid på sig när Griskenas bökar och vänder åt fel håll och missar. Returen får man inte tag i och den här bollen hamnar hos Sundsvall, höll jag på att säga. Det heter de inte alls. Uppsala. Jag satt och tänkte på Oskar Granat som kom från Sundsvall, hur det var med honom. Han har inte kommit tillbaka efter sin skada. Där av att jag sa Sundsvall, jag ber om ursäkt för det. Samtidigt som Jovanovic bättrar på den där statistikkolumnen med turnovers, alltså misstag. När han gör ett stegfel och ser till då att Uppsala för tillfället har 18 att jämföras med 10 mot Vätterbygden. Jesper Wennerholm, Mantas Griskenas, TJ Dunston, Alvin Helle Eriksson. Och här har vi en foul som domare Staffan Andersson dömer på en Vätterbygden-spelare. Något som jag missade helt och hållet. Ska vi se här vad som händer nere på baslinjen. Albin Hell. Ja. Jag vet faktiskt inte vad som händer där. Det verkar inte spelarna heller göra. Spelar ingen roll för Uppsala att drälla med bollen igen. Ny turnover, Vätterbygden till anfall. Är det all mot mycket större Jovanovic, handoff till Wennerholm. Fortfarande passivt försvar. Griskenas, Eddie Alm. Ny trea från hans del och den här gången sitter den. Med Eddie Alm kan man säga mycket. Det jag gillar med honom är att han är skytt och han räds inte att skjuta även om han är ganska kall stundtals. En skytt är med för att skjuta och det gör verkligen Eddie. Där är han framgångsrik samtidigt som han drar på sig en ny foul på andra sidan. Och då har Herr Alm fyra foul, vilket innebär att han får gå och sätta sig på bänken in med spanske Joaquin Portugues. In med Jonathan Boman som har varit lite mer anonym än vad han varit tidigare. Och ut med CJ Dunston. Alm nu 9 poäng för Vätterbygden. Får nöja sig med den, han sitter på bänken med foulproblem. När Taymor Shukur Johansson, ursprungligen från Västerås, skjuter straffar. Han har också spelat Italian Knights, det var farmalaget det, 2009-2012 i Södertälje. Sen han var i arabvärlden och spelade bland annat i Dubai, nu är han i Uppsala. Sätter bägge sina kast. Det var Taymors två första poäng. Dryga minuten kvar. Wennerholm, Griskenas, Albin Helle Eriksson. Här kommer den här rörelsen. Portugues ser inte riktigt rapp ut i sin fot efter skadan. Kommer inte till sina öppna skott som tidigare. Här kommer han dock och då är Baltus där och petar. Och vi har ett antal sekunder kvar som inte är många på skottklockan. Den kommer vi se när matchen går igång igen. Så ser vi den där uppe att det är 7 kvar. 6 nu när Portugesa bollen. Och skjuter en trea får ju inte Katenda gå ifrån. Han missar. Boman jobbar bra på returerna. Nytt försök för Vätterbygden. Griskenas söker kontakt. Tar offensiv retur och stoppar i den där. Nordström går i backen. Det tycker inte hemma publiken om. Mantas Griskenas. Vi torkar lite grann. 29 sekunder kvar av den tredje kvarten. 54-62 är ställningen. Canifax, 20 sekunder kvar. Inte synk med
skottblocken, va? Går emellan en så kallad split. Hittar till Katenda som driver hela vägen. Och helt plötsligt Erik Katenda. Var kom han ifrån? Han var ju fullständigt osynlig. Det här är en fin passning från Canifax. Och Katenda går för dunken på rätt sätt och blir dessutom faulad. Kommer få ett bonuskast. Och Erik Katenda har nu gjort 4 poäng på 20 minuter. Det är en fransk importer, det duger inte. Men här kan han göra sitt 5:e, vilket han gör. Och det där ska ingen ta ifrån, men det var en bra prestation. När portugis driver mot Katenda, Albin Hell Eriksson skjuter i en 3:a som är jätteviktig igen för Vätterbygden. Och Albin Hell Eriksson är en positiv överraskning för mig i den här ligan. Och framförallt är han det idag. Han är nu med den där 3:an bäste poänggörare i Vätterbygden med 17. Lika många som CJ Dunston. Och Albin Hell Eriksson är också en sån där svensk spelare som kommer lite under radarn. Ursprungligen från Varberg Basket, 22 år, 188 centimeter. Var i Nässjö i början av förra säsongen, sen var han en stund i Trelleborg och sen så kom han tillbaka till Nässjö och har i mina ögon en sån där ett rörelsemönster och en basketkropp som är positiv. Det finns nog en del i honom och alltid kul att se såna här svenska spelare som faktiskt kommer lite under radarn som inte så många känner till. Vi har 10 minuter kvar i den här matchen. Vätterbygden leder 65-57 och den stora skillnaden då som vi pratade om tidigare är turnovers där Vätterbygden nu har skrapat ihop 11 att jämföras med 19 för hemmalaget. Returtagningen var ju plus för Uppsala tidigare. Nu har de 28. Har förbättrats avsevärt för gästerna Vätterbygden från Husqvarna. 23 av dem och de har dessutom hunnit med att ta 11 offensiva och 12 defensiva. Det är ju lite anmärkningsvärt. Men det kan ju å andra sidan bero lite grann på att man skjuter sämre. Uppsala nu 51% medans skottprocenten för Vätterbygden har sjunkit. Inte dramatiskt utan det har blivit sämre. 41% för dem. När vi ska börja den tredje kvarten och då har vi faktiskt på plan för första gången idag nummer 7, Robert Bolander, egen produkt från Uppsala, forward 195 cm, 20 år. Han dyker upp i handlingarna efter att ha suttit i 3 perioder när Canifax står en riktigt lång 3:a och gör den här tillställningen än mer igen. 60-65 Griskenas. Se vad Bolander kan göra defensivt. Baltus skrinnas bort. Nu har Boman en mismatch här nere. Vi ser inte Peleg. Vi ser vad Boman gör. Han skickar ut en till Portugis som driver och faulas av Katenda som inte är så snabb i sidled där. Och de här byterna som Uppsala gör har man många gånger straffat. Inte så att man lyfter in till storspelare mot liten, men däremot det här att attackera Uppsalas stora spelare. Och Joaquin Portugis får gå till straffkastlinjen. Där har han inte varit idag. 3 poäng har han fått ihop på 17 minuter. Ser inte alls så rapp ut som han gjorde tidigare. Har alltså haft en fotskada, stått över i 2 matcher. Straffar kan han dock skjuta. Boman fortsätter att jobba förtjänstfullt på en ny offensiv retur. Ut till Portugis. Albin Hell Eriksson prövar en ny 3:a igen. Känner att han har det. Lång retur, långa skott, långa returer. Bollen till Griskenas. Portugis mot Axel Nordström. Det här är tufft av Boman som hänger i det där. Jag tänkte säga, nu har du gett ut på djupvatten. Men där gör han riktigt bra, Jonathan Boman, när han går över och hokar med högerarmen över Axel Nordström. Dubbling här av Canifax som har jobbigt, kliver. Och bra drag av Boris Balibrea med lite aggressivitet i försvaret. En dubbling på Canifax som hamnar väldigt trångt till och trampar på linjen och det blir bakåtspel. Portugis till Griskenas.
Albinell Eriksson mot Bolander. Ska vi se vad han gör nu? Har Boman verkligen fått storhetsvansinne? Han bara vänder sig om och skjuter utifrån. Det kanske inte är hans likör i turen till Axel Nordström. Och Jovanovic skrinar uppe på mitten. Det här tycker inte hemma publiken om. Vi får se hur partiska de är eller om de har rätt. Här kommer skrinen i ryggen. Väldigt tufft på Griskenas. Jag vet inte. Han var där tidigt kanske. Jag vet inte riktigt hur de bedömde det där. Det blir lika gärna kunna släppas. Men det blir Vätterbyggens boll i alla fall. När Portugues får svårt att passa bollen. Lämnar den till Boman. Fallas och Jovanovic. När Uppsala helt plötsligt kliver upp i försvar. Peleg, bra skrinna. Boman som är helt fri här. Får se vad Boman gör nu. Han missar den. Det ska han ju inte göra. Han gör allting så bra. Oj, oj, oj. Vilket avslut. Och dessutom gnäller han lite på domaren. Det tycker jag han ska sluta med. Med Portugues bökar. Och så Baltus gör det här bra. Och bollen till Bolander till slut. Och här är Baltus igen. De ger sig iväg och Boman och Portugues. Hur försenar in i den rotationen? Och David Baltus får gå till straffkastlinjen. Trodde jag, trodde han. Trodde inte domarna, eller visste inte domarna. Ställer bollen in till Kanefax här i hörnet. Jovanovic, Kanefax. Oj, oj, oj. Såg nonchalant ute där, men var framgångsrikt. Allra högsta grad match det här. Kanefax fortsätter att producera offensivt. Tre poängs differens nu. 2,5 minut kvar. Vätterbygden har blivit väldigt mycket mer stillastående i sitt anfallsspel. Och det tycker jag delvis beror på Griskena som det inte är någon speciell fart på. När Portugues driver hela vägen, bökar till det. Baltus igen, förtjänstfullt en stil, går hela vägen. Blockas av Boman, men det bedömer domarna som foul. Och Baltus ska få gå till straffkastlinjen. Baltus 65%. Skjuter 3,3 försök i snitt från den här linjen under ligan. Baltus som snittar 8,2 poäng på ett 40% skytte. 3 assist per match. Linge jätterad. Straffar skjuter han bra i alla fall. Baltus, där var hans andra poäng. En chans till det tredje. Som han missar, skjuter kort. Griskenas tar det tur. Portugues på Peleg. Griskenas, pick and pop, tuff trea. Bollen till Uppsala som definitivt har momentum. Ja, Griskenas. Jag vet inte riktigt om han är rätt man att ha inne just nu. Jag tycker att han skjuter väldigt mycket. Att han ser långsam ut. Att han tappar farten. Eller ser till att det blir stillastående i Vätterbygdens anfallsspel. Och dessutom så är det ju inte som så att han skjuter speciellt bra. 3 av 12 är Griskenas salong. Kanefax utmanar Peleg backdoor till Axel Nordström. Och det är de här två killarna som spelar och gör det för Uppsala. Men vi har en helt jämn tillställning. Peleg driver mot Jovanovic som återigen är sen in i den där situationen. Nu får vi börja titta till lagfaulen också. Den andra för Uppsala och Vätterbygden har även de två. Får vi se vem som går ut. Det gör Portugues. Klart hämmad av sin fotskada. In istället med Eddie Alm. Och framgångsrik en trea innan han går sätta sig på bänken. Eddie Alm som har 4 fall. Mantas Griskenas.
mot Axel Nordström. Gyskenas tar inte fighten utan fortsätter att vara långt ut på banan. Här byter man, Peleg får driva. Tufft skott av Alm från bänken som han missar, returen Jovanovic. Och Uppsala för första gången möjligheter att gå upp i ledning. Här är Canifax, vad gör han? Faulas av Albin Hell Eriksson. Albins andra foul. Vätterbygdens tredje. Missa Canifax faktiskt att Jovanovic gör ett bra jobb, kommer ut för att få bollen, går en så kallad backdoor. Passningen är för sen och Canifax slänger den på Albin Hell Eriksson för nytt försök. Baltus gör det riktigt bra mot Eddie Alm som inte vill sätta någon kropp på honom med tanke på att han har fyra foul och helt plötsligt leder Uppsala 70-68. Peleg driver hela vägen. Luft är boll på layup. Det är inte vanligt. Canifax åt andra hållet. Jovanovic rullar. Det blir mycket Nordström och Canifax här. Nordström mot Dunston. Det här är en tuff trea. Han slänger sig ner och raggar en foulskjut med händerna. Får ingenting. Ställer Peleg åt andra hållet till Dunston. Backar in Canifax. Dunston använder sig av högeraxeln. Roterar domaren då för stegfel, Staffan Andersson. Och Staffan Andersson vill att de ska komma in och... Jag vet inte vad han pekar på. Om de ska komma och torka golvet eller om man tycker att någon filmar och att de ska stå upp. Ja, det är ingen som kommer att torka i alla fall, så han tycker väl att det är någon som floppar lite grann. Canifax, Uppsala ledning. 5:25 kvar av den här matchen när Xavier Canifax spelar mot Jonathan Peleg. Lämnat Jovanovic, går ner på låg position. Baltus räds inget, blockas av CJ Dunston som går i backen ordentligt. Albin Hell Eriksson lämnar till Eddie Alm. Full fart och Baltus faular igen. Han är lite ovårdad den här Baltus. Eddie Alm med fyra foul reducerar 70-69. Sätter även sitt andra kast. Alm nu 11 poäng. Canifax spelar mot Peleg. Går så nära i backen och halkar. Här har vi de två som ska göra det. Nordström och Canifax. Känns som de andra är statister. Nordström driver hela vägen. Och Mantas Griskenas, ser ni den situationen, faular. Jag kan förstå Boris Balibre att han har... Mantas Griskenas inne för att han är en erkänt duktig trepoängsskytt. Men jag tycker ändå att han drar ner tempot lite grann för Vätterbygden. När Jens Tillman tar timeout för sitt Uppsala som leder den sista kvarten här med 13-5. Ja, kan jag inte riktigt se vad Jens Tillman ritar, om man pratar om defensiven eller om man pratar om offensiven. Jag tror han pratar om det offensiva. Defensivt så har Uppsala varit ganska passiva försvarsmässigt, inte haft så mycket aggressivitet, och jag kan någonstans förstå att det är melodin för Jens Tillman. Han har inte speciellt mycket spelare att tillgå, och med tanke på hur många minuter som Nordström
och Canifax måste gå, så är det väl inte så bra kanske att spela aggressivt då, för att då orkar man inte. De går alltså 37-38 minuter i snitt. Finns inte någon på någon nivå som orkar spela aggressivt då. Och så går Canifax i backen efter en knuff av Peleg. Publiken i Uppsala tycker inte om det. Katenda, ska vi se om han kan göra någonting mot Boman. Och här har vi en avblåsning. Här, nu är det lite trist tycker jag, för nu känns det lite grann som att nu blåser man det här för att publiken skriker. För att hur man kan få det här till en foul på Jonathan Boman, det kan jag inte för mitt liv begripa. Titta här, han backar, han backar, han backar, och vad är foulen? Den är blåst där tidigare. Det är dåligt. I tur kanske att han inte hör mig, för då hade, skulle väl jag ha en teknisk foul här. Men det där tycker jag... Ja, i ett sånt här viktigt läge. Det är mycket kvar. Domarna kan göra misstag dem också, men det kändes som en kompensation där för att man kanske missade kontakten mellan Peleg och Canifax tidigare när Canifax gick i golvet. Katenda får i alla fall gå till straffkastlinjen för Uppsala. Och vad kan vi berätta om Erik Kovy Katenda? Han är från Racing Paris. Han har varit i USA och spelat North Texas. NCAA faktiskt då. Till skillnad från Canifax som är den mindre organisationen. Han spelade Division 1 i North Texas också. Var innan det en riktigt bra skola, Notre Dame, men fick inte spela någonting där av att han gick till North Texas. Han missade andra kastet, returen Baltus. Håller på att drälla bort den där mot Portugues. Uppsala ledning, en poäng, 71-70. Men Axel Nordström backar in Mantas Griskenas och gör det jättebra, förutom att han inte lägger i bollen, och Griskenas får returen och så de där och kladdar. Och Korsboll Ibrea ska passa sig här. Han tycker att Axel Nordström gör en så kallad hooking. Nu kan inte jag visa det, för nu har min reprismaskin tagit timeout igen. Men det blir en foul eftersom vi har lagfoul då. Eller? Säger inte min statistik att vi har, men eftersom Griskena så går dit och skjuta, så borde det väl ha varit det. Den sackar lite grann statistiken ibland. Griskena sätter det första, reducerar till 71-70 och ser till att Vätterbygden går upp i ledningen igen. Canifax till Baltus. Baltus mot Pele. Eddie Alm, fyra foul, spelar mot Canifax ganska bryskt här. Baltus driver hela vägen, missar, ramlar i backen. Portugues, vad gör han nu? Ja, hittar CJ Dunston med en fin passning, enkla poäng för Vätterbygden. Baltus på vingel igen för hemmalaget. När Canifax har den. Bra skrivna Katenda, en split av Canifax, öppet skott för C. Timor. Timor heter han. Johansson som inte vill ta det skott utan letar efter Nordström istället, en hand på bollen från Vätterbygden. Nya försök från Uppsala. Canifax. Vi har foul här och en slarvig sådan igen, vilket innebär att CJ Dunston får gå till straffkastlinjen. Och det här är väldigt viktiga skott för CJ Dunston som är våran profil. Han är inte speciellt bra från den här linjen. 61% i så här långt på fyra skott straffkastförsök per match i ligan. Det första går bra och är viktigt. Tar Vätterbygden till en 4-poängsledning. Missar den andra. Returen till Katenda. Här kommer Axel Nordström lämna till Canifax. De två kommer ha bollen väldigt mycket här på slutet när det ska avgöras.
byter man. Dunstan tar Canifax. Vill man gärna posta Nordström som är bra mot... Bra på att posta och stark här. Får hjälp av Griskenas nu pelägg, vilket innebär att han gör ett stegfel. Vi tittar på det när hjälpen kommer här. Då blir Nordström stressad. Pelägg! Griskenas sätter inga riktiga screens. Ser bara lite i vägen på toppen här. Nu är han mot Baltus. Nu är det stillastående. Den här lösningen är kanske inte så bra. Och just för att den inte är bra så sätter Pelägg helt plötsligt den trean som har skjutit så iskallt stundtals i matchen. Canifax. Nu spelar en mot en stark här. Och här hinner inte Jonathan Pelägg med. Och nu klagar han på domaren och det ska han nog passa sig för. Och då skriker domarna givetvis eller domarna, publiken skriker tekniskt, tekniskt. För de kommer ju ihåg att det var en Uppsala-spelare som fick teknisk. Det är kul det här med publik som betalar pengar för att gå och sitta och skälla på domarna. Det måste vara en kul upplevelse. Det har jag riktigt, inte riktigt förstått, men tycker mig höra någon röst här hela tiden i Uppsala-publiken. Men de har ju betalat så att de får väl bete sig hur de vill. Canifax sätter i alla fall det första, reducerar ledningen för Vätterbygden. Missade andra, returen till Pelägg. Lämnat till Portugues. 78-72, 2.45 kvar av den här matchen som är så viktig för de här spelarna som enligt experterna ska husera i botten av tabellen. Pelägg driver, spinner och gör det jättebra. Pelägg tar för sig. Och Jens Tillman tar en timeout. Jonathan Pelägg som faktiskt har varit ganska anonym här och varit ojämn i den här matchen. Tar för sig så det står härliga till. Här får han bollen. Baltus kliver inte upp. Baltus går under den där skinen och så spinner han bort. Och så finns det ingen hjälp för Taymor Johansson där på andra sidan. Han är lite orolig för att Eddie Alm ska skjuta den här trean så han kliver inte in. Och Jonathan Pelägg gör 2 poäng till. Vilket tar upp honom till 10 poäng. Bäst annars i Vätterbygden så här långt. Dunston 20. Albin Hell Eriksson som inte har varit på planen. Det tycker jag är synd för han har varit duktig. Han har gjort 17. Eddie Alm 11. Om man tar Skriskenas nu, även om jag kritiserar honom, han kommit upp i 13 returer. Det har han inte alls det. 13 poäng och 3 returer. I Uppsala, som väntat, bäst där. Canifax 28 poäng. Nordström 22. 12 returer, 11 defensiva för Nordström. Som statistiskt kommer vara en av ligans bästa spelare när vi stänger den här butiken i vår. Det kan jag lova redan nu. 2.35 kvar, 72-80. Vätterbygden i ledningen. Låg ju under med mycket i den här sista kvarten. Har reducerat nu. Det står 15-15 i den sista. Vätterbygden vann den tredje. Uppsala vann den andra. Och Vätterbygden vann den första. Det var en ganska jämn tillställning. Undantaget då de där första 4 minuterna. Då Vätterbygden var bländande och ledde med 14-2. Canifax, viktigt anfall för Uppsala. Vi får se vad de hittar på. Jag kan tänka mig att han och Nordström ska göra någonting. Lämnar bollen till Storika Tända här. Är Axel Nordström mot CJ Dunston. Tuff trea av Nordström. Och han träffar ingenting. Men jättebra jobb av Taymor Johansson. Vansinnigt slarvigt av Vätterbygden. Portugues får returen, slår den på Taymor Johansson. Och sen kan man ju fråga sätta varför David Baltus skjuter den där trean. När nu Uppsala ändå får tag på den. Alvin L. Eriksson tillbaka. Det glädjer mig. Han har gjort en bra match. Portugues med sin rutin. Nu ska handskas med bollen. Nordström tuff mot Griskenas. Här kommer Alvin L. Eriksson. Pelägg. Den här weaven har vi sett många gånger för Vätterbygden. Pelägg igen mot Baltus. Nu spinner, spelar. Portugesen trea. Den här är tung och sätter den! Liten matchboll. Vätterbygden. Joaquin Portugues. Baltus. Jag vet inte vad jag ska säga om den där killen, men basketsmart har han inte varit här. 2 riktigt usla avslut. Nu börjar ju Vätterbygden använda mycket tid också.
vilket Pele gör, och då passar även Baltus på att faula. Och då har han 5 faul, och det är väl bara och gratulera Uppsala till. Han har inte imponerat på mig, David Baltus. 4 poäng, 31 minuter, 1-10 på skotten, 11 på skottprocent. 3 returer och 5 bortkastade bollar. Peleg skjuter straffar. Och gör det bra. Nu är det tunga minuter för Uppsala och Kanefax som håller på att gå i backen där efter en knuff av Albin Hell Eriksson. Raggar han foul, Dunston kliver undan och returen hamnar hos Peleg, men då håller Griskenas i Katenda, vilket domarna ser, och det innebär att Katenda kommer få gå till straffkastlinjen. Katenda missade kastet. Sätter det andra. Vätterbygden verkligen i förarsätet. Nu Portugis. Här kommer man att dubblar. Och då slår han över den till Peleg som kommer att använda så många sekunder han kan. Givetvis på bollen till Portugis. Också lagfall för bägge lagen. Och då är Kanefax där och petar. Och då sätter han Portugis. Skytten på straffkastlinjen. Xavier Kanefax. Portugis. Jag har inte pratat om någon spiken i kistan, för det har, den har väl redan spikats igen den här matchen nu. 86-73, här kommer 87-73 av Joaquin Portugis. Och därmed har gjort 6 poäng, så dubblar man på andra sidan. Taymor Johansson skjuter inte den heller, lämnar till Kanefax som tycker om att gå till vänster, har vi sagt förut. Kliver på fel fot, skjuter planka i, gör det bra. Och här kommer Jonathan Peleg. Vätterbygden har givetvis inte bråttom. Det där är en sån där klassisk blooper utan dess lika, när Jonathan Peleg bara helt ensam dribblar på sin fot. Det fanns ett tv-program som Borås Basket gjorde tidigare. Den där hade definitivt varit med. Och Albin Hell Eriksson springer ner. Kanefax som visar lite attityd där när Albin Hell Eriksson ber om ursäkt, säger det där var inte riktigt meningen. Men det är klart. Kan vara grinig här, Kanefax. Han har inte så mycket för det. Med tanke på resultatet. Sätter den. Kanefax nu 29 poäng. Bra procent på honom också. 10 av 15. 7 av 9 på 2 har ju visat att han är verkligen stark när han går till vänster. En amerikan som jag inte blir riktigt, riktigt klok på. Jag tycker att han har gjort mycket bra, men jag tycker också att han har gjort vissa saker som inte ser så bra ut. Och lite attityd och lite, ja jag vet inte, tyken kanske. Men kan ju ha haft en dålig dag. Att han kan spela basket, ingen snack. Och statistiskt så är det riktigt bra. Han har väl kanske kunnat ta lite mer returer. 3 stycken har han presterat. 31 poäng nu, gör 32. När Joaquin Portugis tar upp bollen mot nämnde Kanefax. Se om han försöker dubbla igen. Peleg fick upp bollen utan att dribbla på fötterna i alla fall. Portugis. Kanefax spelar bra försvar. Dunston prövar en lång trea som han missar. Filip Olander tar returen. Och Axel Nordström anfaller för Uppsala. Skjuter en lång trea som han sätter. Och då tar Boris Balibrea en timeout med 5,9 sekunder kvar. Då kan ni undra
8 sekunder kvar är det faktiskt. Varför gör han det? Jo, den här matchen är givetvis klar, men för det första har alla coacher en förkärlek för att använda sina timeouts. Annars kan det vara någon sportchef eller någon annan sån här förståsigpåare som tycker att de inte coachar fullt ut. Och så vill de gärna visa att de coachar fullt ut. Men den riktiga sanningen i det här fallet är antagligen att de här lagen ska mötas 3 gånger till. Och det är ju väldigt viktigt att ta med sig så många pluspoäng som möjligt. Eftersom man hamnar på likadan poäng sen så är det de inbördes mötena som avgör. Och det är givetvis Boris Balibre och alla andra coacher i den här ligan medvetna om. Och han gör ju ingenting annat än rätt. Även om det kan finnas några som tycker att det här är onödigt, så är det i allra högsta grad viktigt att Vätterbygden gör nya poäng. Framförallt då mot de här lagen som man möter här i Uppsala. Man tippas ju att vara i botten av ligan. Och som nykomlingar, man kan ju åka ur basketligan nu, så är det ju jätteviktigt för Vätterbygden att hänga kvar. Och det är deras mål. De har 3 vinster nu när man vinner den här. Vi får se vad de gör i anfall. Här kommer Peleg, full fart ner i mitten, driver och sen 3 till Eddie Alm. Den här är viktig för Vätterbygden. Han skjuter den kort och så tippar Albin Hell Eriksson i den där. Och då får man i alla fall 2 poäng och Vätterbygden vinner med 89 mot 80. En jätteviktig seger, och vi kan väl säga att den grundlades under de första 4 minuterna. Man kom ur de här startblocken i full fart och spelade riktigt, riktigt bra. Sen kom Uppsala tillbaka. Men totalt sett över den här matchen så måste man ändå säga att Vätterbygden var bäst. Och vi kan konstatera då, Davi Baltus har jag gett massor med skräp den här matchen. Och han är väl en av de som har syndat mest för Uppsala. Har 20 bortkastade bollar, varav Baltus har 5. Och det går inte. Sen spelar det ingen roll då att man returmässigt är bättre än sina motståndare med 36 mot 31, utan man vinner ganska enkelt med 80 mot 89 nu här för Vätterbygden som är glada. Och det gör man utan Guim Exposito som går där i orangea skor. Är ju en viktig spelare för Vätterbygden, så det här är en bra seger för dem. Vi ska titta på de matcher vi ska ha som kommande här då imorgon, även om det är lite konstigt stavat där, imorgon står det, så är det Köping mot Jämtland, och på söndag spelar Södertälje mot Umeå. Södertälje fortfarande obesegrade, och toppmatchen uppe i Norrbotten mellan Luleå och Borås. Och i och med det så är det väl inte så mycket annat att säga härifrån än att vi tackar för oss. Gratulerar Vätterbygden till årets 3:e seger, och vi hoppas att ni kommer tillbaks och ser några andra matcher här. Ni har ju möjligheten att köpa det där kortet och titta på alla basketliga matcher. Jag, Jonte Karlsson, tackar för idag och önskar alla en trevlig fredagkväll. Sändningen presenteras av